Ja, hallå. Det är nästan så jag borde spelat in denna filmen. Är du ute i det vackra vädret? Nu är det lite moln, men det är väldigt fint väder idag faktiskt. Och det är nog inte så många fler sådana dagar. För det är snart oktober. Men idag har det varit relativt mycket sommarväder om man säger så. Prisa Gud. Nu kommer solen skina, säger jag. Litet moln, ni ser själva att det lyser. Vill ni vara i ljuset i all evighet och känna otrolig skön värme och frid och lycka, ingen sorg, ingen plåga och träffa Jesus och vara med honom, Fadern och den helige Anden i all evighet och alla andra sådana som fann Jesus, att umgås med dem och dina gamla husdjur, för alla djur kommer till himlen. Så ska du följa Jesus. Jag ska läsa lite, inte mycket. Jag ska läsa lite grann och sen så ska jag läser då, ibland kommenterar jag medans jag läser. Ibland kommenterar jag inte alls. Och ibland kommenterar jag efter jag har läst. Nu kommer jag kommentera eventuellt något efter jag har läst. Jag får känna om helige anden talar om det till mig. Jag läser i första Thessalonikerbrevet, den här solen alltså, den kommer och går hela tiden. Första Thessalonikerbrevet, kapitel 2, jag börjar på vers 17. Bröder, då vi nu för en kort tid har varit skilda från er till det yttre, inte till hjärtat, har vi längtat mycket efter er och blivit ännu ivrigare att få träffa er personligen. Vi har verkligen önskat komma till er, jag, Paulus, både en och två gånger, men Satan har hindrat oss. Vem är vårt hopp, vår glädje, vår ärekrona inför vår Herre Jesus när han kommer? Vem om inte ni? Ja, ni är vår ära och vår glädje. Jag ska kolla här lite, vänta lite. Jag läser lite på kapitel 3, jag börjar på vers 1 och givetvis. När vi därför inte längre kunde härda ut beslöt vi att ensamma stanna kvar i Aten. Och vi sände Timoteus, vår broder och Guds medarbetare, eller medhjälpare kan man säga, i Kristi evangelium. Han skulle styrka och uppmuntra er i tron så att ingen skulle vackla under dessa lidanden. Ni vet själva att vi är bestämda till att utstå sådana. Redan när vi var hos er sade vi er i förväg att vi skulle få lida. Och så har det också gått, som ni vet. När jag därför inte längre kunde härda ut sände jag bud för att få veta hur det var med er tro. Kanske kunde det vara så att frestaren hade frestat er och vårt arbete förgäves. Jag ska göra lite små kommentarer nu. Ja, jag har inget vatten här, det ligger lite längre bort, jag tar det efter. Vänta lite. Det står på ett annat ställe i Bibeln, typ att, nu är det inte exakt citat, jag minns inte var det står, men typ att själen, när det var några kristna som inte var med varandra, de var på olika ställen. Och då stod det typ att våra kroppar är liksom skilda, men i själen är vi tillsammans. Och det är ungefär vad som stod här i början. Bröder, då vi nu för en kort tid har varit skilda från er till det yttre, alltså kroppsligt, fysiskt, inte till hjärtat och inte till anden. Så det är otroligt. Här står det också att vi har verkligen önskat komma till er. Men Satan har hindrat oss. Det händer mer än vad man tror. Liksom att Satan hindrar folk från olika saker. Det har skett mig när jag skulle predika med en gång så blev det hinder för hinder. Jag åkte 3 mil för att träffa en och predika med, men det blev förhinder för den personen. Det blev inte så att vi predikade ihop. Det var ju Satan som låg bakom det hela. Sen har det varit många gånger Satan har förhindrat mig att gå ut och predika genom att jag har planerat in, då ska jag predika och så
har jag sjabblat till och fallit i mörkret, i synden. Så att Satan har väldigt mycket makt. Det är bara att stå emot djävulen, som det står i Jakobs brev 4:7. Men underordnad, det är viktigt, och vissa säger så här som versen lider, fast de glömmer början. De säger, stå emot djävulen så ska han fly bort ifrån er. Det låter ju härligt. Men de glömmer det första, många utav dem. Det står, underordna er Gud, stå emot djävulen så ska han fly bort ifrån er. Liksom, om man inte lyder Jesus så har man ingen makt mot Satan. Och här står det om de kristna, riktiga, äkta kristna. När jag började på kapitel 3 här som jag läste. När vi därför inte längre kunde härda ut beslöt vi att ensamma stanna kvar i Aten. Och vi sände Timoteus, vår broder och Guds medarbetare i Kristi evangelium. Man kan inte bara ge upp. För det står också i Bibeln att den som har satt handen i plogen, liksom som börjar följa Jesus, betyder det. Och kollar upp mot Guds rike, följer Jesus och sen vänder sig om. Han är inte värdig Guds rike, står det. Och det är så. Men självklart kan man ha dagar man är sjuk, man kan, det kan vara någonting som uppstår. Och då är det alltid underbart om någon kristen broder eller syster kan hjälpa en. Det som ett par, fyra, fem olika personer har hjälpt mig att predika till min far. Och genom brev och skickat hem till honom då. Att de har funnit Jesus och så. Och erbjudit sig att komma hem och prata med honom om Jesus. Så att han inte bara hör mig prata om Jesus. För då han tar inte mig på allvar. Så att Jesus sa, försök få andra att prata med honom och ge honom lite böcker och så. Men det är en annan sak. Så det, sen om man inte lyssnar ändå, som man inte gör just nu, det är fruktansvärt va. Be för honom, men att han finner Jesus. Men liksom, det är lite så liksom. Här i Bibeln står det att de kunde liksom inte härda ut. De var inte mer än människor, de var inte Jesus. De hade dåliga dagar, en dålig dag minst. Och det var någon som Timoteus i detta fall som hjälpte dem. Och när jag har känt att det inte är tillräckligt det jag gör liksom till min far. Snälla, kan någon hjälpa mig? Då är det folk förutom då alla som har bett Gud välsigna er. Men även då handlat då och skickat brev. Gjort gärningar på det sättet menar jag. Jag fortsätter där lite längre ner, eller precis under. Timoteus då, han skulle styrka och uppmuntra er i tron. Så att ingen skulle vackla under dessa lidanden. Alltså lidanden under tron på att följa Jesus. Jag har tagit upp många olika videos om. Tagit upp många verser från Bibeln och så vidare. Och även vissa egna uppenbarelser genom drömmar jag fått av Jesus. Att det är, man måste lida för honom om man ska komma till himlen. Om man inte lider någonting och mår bra, tjo hej. Okej, om man har levt 40 år för Jesus så klarar man av lidandena på ett helt annat sätt. Än om man kanske har levt några månader eller ett år eller två. Alltså det, man växer med, i tron med tiden. Det finns också verser om det. Så att och det är en jättebra vers som jag hade i huvudet förr. Eller i alla fall som jag hade läst om. Jag kanske inte hade memorerat den. Men jag har tagit upp den i någon video minst. Men jag har så många videos. 1200 eller någonting sammanlagt. Så jag kommer inte ihåg var jag hittade den versen. Jag har googlat. Men oftast hittar man det man googlar om från Bibeln. Men i detta fall gör jag inte det. Men det står typ att hur mer man liksom följer Jesus. Inte, absolut inte exakt citat så ni vet. Men det stod typ, det var 2 år sedan jag läste det. Att om man liksom följer Jesus så tron, inte bara tron växer utan man blir mer frimodig liksom. Så att det är så. Det är så. Jag ska försöka läsa Nya Testamentet igen givetvis. Förhoppningsvis många mer gånger. Och då när jag hittar den versen, jag är säker på att det står det nya. Då kommer jag stryka under den och memorera den och göra en video om den. För den är väldigt upplyftande kan jag tala om. Om man känner sig svag och så för stunden. Nej, men jag orkar inte det.
Det skulle jag aldrig klara och jag kan inte få den kallelsen och så, för jag, det skulle vara för jobbigt. Den versen visar att man kan göra allt, liksom Filipperbrevet 4:13. Jag kan göra allt i honom, det vill säga Jesus, som ger mig kraft, som styrker mig. Och kapitel 3, vers 4 jag läste. Jag läser om den och ger en kommentar. Redan när vi var hos er sade vi er i förväg att vi skulle få lida. Och så har det också gått, som ni vet. För de följde Jesus. Jag minns att det finns folk som har sagt till mig att nej, men man behöver inte lida när man följer Jesus. Vad är det för något snack? Det står så mycket om lidanden och bara det plocka upp sitt kors. Även fast det inte står lida i den versen, att man måste dagligen plocka upp sitt kors för Jesus. Och det är att man måste hålla ut ända till slutet för Jesus. Och som Paulus pratade om, jag har klarat av racet för att få segerkransen och nu ska jag få vila. Liksom, det är bara en som vinner ett race. Och resten, de som kom 2, 3, 4, 5, 6 och så vidare, de får inte segerkransen. Man måste gå den smala vägen som Jesus säger och då får man lida. Sen blir man starkare, mer frimodig och så, och klarar det med hur lätt som helst i princip till slut. För man kan göra allt med Jesus, som sagt. Men i början kan det vara svårare givetvis, eller svårt. Och det är det inte längre fram. Och där femman, vers 5. När jag därför inte längre kunde härda ut sände jag bud för att få veta hur det var med er tro. Så det betyder bara att liksom man ska stötta och hjälpa varandra. Det finns dagar som man kanske känner sig jättestark och så vidare. Och sen finns det dagar, kanske har sovit dåligt på natten. Kanske har personliga problem med någonting. Någon familjemedlem eller vad som helst. Och då är det alltid bra med stöttning, böner givetvis. Men även liksom att någon kan ställa upp om man har en hård uppgift. Liksom att kanske någon kan hänga på och stötta en. Om man till exempel för stunden inte kommer på om man ska säga, så kanske den har någonting att säga och så vidare. Man backar upp varandra. Så det är alltid bra att ha fler soldater när man går ut. Sen ska man alltid kunna gå ut själv. För vågar man inte gå ut och predika själv bara med en armé, så är man inte värdig att komma till himlen. Så den bästa träningen jag ser det som är att gå ut själv. Men det blir mycket roligare och mer effektivt ofta om man går ut fler. Så enkelt är det. Och sen en viktig vers. Jag fortsätter det jag läste. Jag läser om bara sista versen. Det är det sista, sen avslutar jag detta. När jag därför inte längre kunde härda ut sände jag bud för att få veta hur det var med er tro. Kanske kunde det vara så att frestaren, och det är givetvis djävulen, Satan, hade frestat er och vårt arbete varit förgäves. En klackspark på alla som predikar det falska evangeliumet. Once saved, always saved. För att frestaren kan göra så att man faller och man hamnar i helvetet. Och allt arbete man har gjort för Jesus räknas inte längre. Jag läser om. Kanske kunde det vara så att frestaren hade frestat er och vårt arbete varit förgäves. Förgäves, det spelar ingen roll. Det är det kastat i soptunnan, förstår ni? Så lyd Jesus, Hebreerbrevet 5:9. Håll ut ända till slutet. Och då kommer du bli en himmelsk medborgare. Tro inte på dem som säger att enbart tro räcker. Man måste ha tro, självklart, det är det första steget. Sen måste man också lyda. Nu ska jag dricka vatten, det här är... Solen skiner på mig. Det är riktigt varmt, kan jag tala om. Ha det bra, hej.